ska vi göra idag? Vi ska spela in. Vad ska vi spela in? Mig. För man sparar det bästa till sist. Är det så? Nu är det jag som får bära dig hem. Storslagen raket och målmedvetenhet. Den ska omgångsrippa upp. Sen mera glöm bort all tanken. Tankarna skingras till hals. Detta sinnena springer. Nu sitter vi här igen, Björn. Men hur man får äta. Jag äter fan alltid. Jag röker ju att hålla mig tills jag ska spela in. För då du slipper jag jobba så mycket. Det här var ganska cool. Jag gillar det. Jättemycket. No! Tyra mig för fort. Vad är det om? Vad ska vi göra nu? Spela in stämmer på hans sol då. Do, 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 do. Ha, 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 det här är nog antagligen det enda ni får på film om mig, för jag spelar in den mesta sången själv. Så ni får nöja mig med att säga mig gravt dragen. Men det är väl så man ska säga en frontfigur, antar jag. Någonting med ljuset var mildare, mildare den värld. Ta två å. Istället för ett å så tar man två. Går, går. Istället för går, då sjunger man går. Comprende? Si, yes. Oh. Vad har du tagit egentligen? Kan jag få lite? Mufasa! Glöm bort formulär och dröm.